Välkommen Kristina Lund. Tack du. Du sa att du ville ha min mössa först. Hur? Ja, jag sa det för jag tyckte inte om att vara ute. Men jag tror inte jag ska debutera med mössa. Varför inte det? Nej, jag tycker att du passar så bra i det. Mm. Mm. Första frågan på bänken är vilken fråga som du är mest trött på. Jag är mest trött på frågan varför jag pratar så långsamt och hur det har påverkat mig att heta Lugn i efternamn och om jag har mycket personliga problem. Ja. Ska vi hoppa över de frågorna? Ja. Då gör vi det. Då frågar jag istället, alltså bilden av dig när man läser igenom artiklar och tittar på intervjuer, det är att du är någon slags hysterisk, galen, kanske inte tant, kärring, men kvinna i alla fall. Mm. Och den här tv-mediabilden av dig, varför tror du att den blir så här? Bilden av mig har blivit sån beror på att jag i alla fall under en period valde att framträda ganska mycket, till exempel i tv, för jag tyckte det var ganska roligt. Och jag tycker också att när det finns sådana medier så ska man inte bara förakta dem utan försöka använda dem. Men jag använde det dåligt och jag gjorde så, jag till exempel pratade personligt om saker. Och det kan vara såna enkla saker som jag tycker inte är märkvärdigt alls. Till exempel att man känner sig ensam, man känner sig misslyckad. Man kan känna, det är sådana känslor som alla människor har. Men om någon tillstår det offentligt på något sätt, då blir det någonting, då blir man nästan betraktad som lite handikappad. Du är på väg, du håller på att skriva en ny bok. Men innan vi kommer till det så skulle jag vilja ta upp en helt annan sak som har att göra med hur man talar. Det är valår i år. Mm. Varför talar politiker så obegripligt och så svårt? Jag tror egentligen inte att det är obegripligt. Jag tror att de flesta skulle förstå det. Felet är, tror jag, att det anknyter för lite till konkreta saker. Alltså det översätts för lite till vardagen. Alltså vad betyder det här för mig? Man pratar om saker och ting så generellt och så distanserat. Är det skillnad på män och kvinnor här? Manliga och kvinnliga politiker? Nej. Jag vill säga nej på det. Mm. Men jag hörde det. Och hur motiverar du det? För att annars är det ju ett vanligt svar, speciellt om man intervjuar kvinnor, att män alltid är värre än kvinnor. Jag tycker inte det, måste jag säga. Utan det som jag tycker är ett problem nu, till exempel det här kvinnopartiet som har bildats. Som, jag vet inte, det kanske är nödvändigt med ett kvinnoparti. Men de har då det problemet att de vänder sig ju till kvinnor som är väldigt verbala och intellektuella och redan... Alltså jag tror att det som behövs är att man kan nå ut till de människor som kanske inte är så välinformerade. Nu har Kvinnolistan inte bildat parti, ska jag säga. Nej, det är inte det, men alltså det framställs av media hela tiden. Då var vi där igen. Som ett sådant parti. Du skriver själv, nu vet jag inte vad din nya bok ska handla om, men du har skrivit mycket om utsatta människor, utsatta barn. Mm. Och jag skulle kunna dra slutsatsen att Kristina Lund skriver väldigt mycket i motvind, därför att debatten i Sverige handlar nästan bara om pengar, att Sverige måste gå bra. Varför envisas du med att skriva om de utsatta människorna? Kanske för att jag själv känner mig väldigt utsatt och också därför att jag tycker... Det här att jag har börjat skriva mycket för och om barn och ungdomar därför att jag tycker att det är de som är allra sämst behandlade i vårt samhälle nu. Och jag tycker att det är något alldeles fruktansvärt nonchalant hur med den här ungdomsarbetslösheten och sättet som det attackeras på av samhället. Handlar den kommande boken om de utsatta? Eller kan du säga... Klart att den handlar om... Jag är inte intresserad... För först är alla människor utsatta och för andra så är jag bara intresserad av utsatta lägen. Det andra struntar jag i. De andra klarar sig ändå. Mm. När kommer den? När jag blir färdig. När blir du färdig? När jag känner att det är bra. Mm. Om du ska hålla valtal, för vad skulle du vilja bli den stora valfrågan i år? Faktum är att jag tycker att det är ungdomarnas situation i Sverige nu. Och det är en stor fråga som spänner över allting från kulturfrågorna, arbetsmarknadsfrågorna och narkotikapolitiken. Allt det här. Jag tycker att det är
oerhört att i ett land som har haft socialdemokratisk regering i så många år, att det fortfarande är så beroende av vilken familj man föds i, hur det ska gå för en i livet. Det är väldigt stora klassskillnader. Du får dricka kaffe om det så att du känner kylan. Men nu är programmet slut. Snart är det slut. Jag tänkte att du skulle få dricka kaffe medan du plockar fram en vårdrikt och medan jag säger tack och hej till er som har tittat, och vi ses nästa måndag. Kalla fakta sänds nämligen varje måndag. Och mitt i kylan så får du titta däråt och läsa en vårdrikt. Bara det att mörker inte fortsätter med mörker när vi stiger upp med snön kring huset. Att himlen inte är natt på dagen med halvmånen hängd. Att gardinen dras undan till morgonkaffet. Att talgmesen hittar till fågelbrädet. Att björknäven ljusnar. Att istappen rodnar. Bara det.